När man är vaken, när man är naken, och man känner att hela saken är precis så där som den borde vara nästan jämt. Yeah. När man är två så kan det gå nästan hur som helst, som att träden fälls eller rötterna och grenarna bara växer och växer. Vi kan snacka om grejer. Det kan vara tindrande, så skimrande, glimrande, så brinnande, yeah. Som solen i systemet löser problemet. Vi följer med, sen så får vi se vad meningen är. Kan du digga det? Kan du likea det? Haja det? Förstå, alltså helt på riktigt. Det kan bli dramatik, en massa skrik, med hopp om en tillämpad etik. Källkritiken, piken, spik i någon kista. Vi kan snacka om grejer. Vi kan snacka om grejer. I ett lite fixat kök görs ännu ett försök. Ingen vill ha mer stök där i sin ordning. Nej, vi kan snacka om. Du kommer ifrån någon slags öken eller djungel, och så möts vi här någonstans mitt emellan, som att vi har sluppit ut ur fällan. Men för att fatta poängen kanske man måste klippa hela navelsträngen, annars är det liksom ingen idé att fortsätta, eller hur? Fattar du vad jag menar? Eller är det väl bäng, eller? Va? Ja, men om vi ska förstå varandra så måste vi liksom öppna alla portar och alla kranar och liksom tänka fritt och låta liksom allting bara få vara som det är utan någon slags... Eller hur? Ja, men... Okej, okay, du håller inte med mig. Men jag håller inte med dig heller. Hela tiden i alla fall. Jag kan inte vara liksom såhär mjäk. Du vill inte vara ihop med mjäk, eller? Du vill vara med... Någon som står för sina åsikter, eller hur? Eller? Ja, men, okej. Okay. Ska vi dra och bada? Ska vi dra och bada? Dra till bryggan. To the bridge. Ja, ja, men vi drar och bada. Det är fortfarande varmt i vattnet. Kom igen. Över bryggan. Thank you.
Vi kan snacka om grejer.